Love and Tolerance mot grabben. Japp, yep, japp. Yep. Vem är grabben? En Wilfitz trainerspelare förmodligen. Aha. Väldigt ortodoxa karaktärsval har de här två. Ja, shit. Ja, men jag fick faktiskt spö av grabben jag. Ja. Skulle nog, ja, men jag vill skylla på matchup knowledge. Men det är nog det endaste. Men matchup knowledge är det. Den enda grejen man måste lära sig med de här gubbarna, känns det som. Jag som spelar med Wii Fit lite så här har jag känt att så fort jag lär mig typ att F-tilt slår bakom henne, så har min resultat gått upp jävligt mycket mer typ. Så den här röda bussen har nu gör henne så jävla snabb och så jävla stark. Den håller på i 13 sekunder hörde jag från honom. Och Fair dödar till mig. Japp. Jävla så. Jo då, jag som spelar någonting gång, hon dödar mig med sin backer på 100. Jag bara, wow, det är så mycket starkare. Ja. Tydligen starka moves från anledning till det, eller vad? Ja, det är nog den här boosten som gör det. Tydligen var det en 20% buff till hennes saker. Det är den yogan alltså. Hon är väldigt vig av sig nu, you know? Ja, ja. Klassisk fair spam av Isabel. Jo, jag menar, jag tycker att planen var att försöka campa ut henne ifall hon har den röda boosten. Det är samma del av en talarens plan oavsett. Så. Kallar hon den limit eller? Jag vill kalla det limit. Jag vet faktiskt inte vad den här kallade. Jag tror det var breathing. Breathing. Deep breathing heter det. Ja, ja just det. Ja. Det var det. Det make sense. Den här är så jävla nice. Den minan bara. Släng den överallt. Så här så har vi inte Isabels räddning så starka nog för killen dock. Nej, jag måste använda någonting mer. Okej, där kom fotbollen. Herregud. Ja, akta solen. Ja, det var inte bra kände jag. Ge mig inte det. Det där var deep breathing boosten slut. Vi får försöka hoppa in för mycket kanske. Se vad det är gameplay. Nej. Ah, dåligt placerad fishing rod. Ser du så fort man börjar skälla Wi-Fi:s grejer? Nej, jag har inte en aning om vad det är som Wi-Fi vill göra i den här matchen. Nej. Jag antar väl att hon vill springa in för att det är lite typ problem. Jag vet inte vad jag ska säga, typ, för jag vet inte hur de här spelar. Typ. Nej, jag vet dock att Wi-Fi är liksom... Jag vet lite Wi-Fi, men Isabelle typ... Det är lugnt, jag har mött Isabelle massa. Ja. Det är slangbälla och plantera minen och bara få dem komma till dig. Ja. Det är vad Love and Tolerance plan är. Yeah. Jag såg att Wi-Fi trainer kunde göra deep breathing off stage om han så vill. Ja, han kan ju hoppa ut nu också, tror jag. Eller? Inte gjort. Åh! Nej. Bara som F-smash. Ja, det är trist. Sila är matchen. Ja, game 1 går till grabben. Har de här möts förut förresten? Sorry. Har de möts förut? De här två. Det är skulden. Det tror jag inte. Nej. Brukar Love and Tolerance komma mycket eller? Han brukar komma hela tiden på våra meetups här i Trollhättan. Ja. Igen, han brukar ofta komma upp i... Jag tror det är topp 4 han brukar komma upp i för oss. Ja, shit. Det är nice. Jag kommer ihåg honom från Smash 4 liksom. Ja, men, har varit med. Ja, men jag har rankat väldigt högt tydligen. Men jag förlorade båda med de matcherna här också. Ja. Nej, inte du nummer 1 i Trollhättan? Tydligen. Tydligen. Ja, jag det finns ingen annan typ. Det är Stig. Typ. Men det är grejen. Jag har svårt att se det själv. Men ja, med resultaten är väl där. Ja. Han tror jag. Men det ser i alla fall ut som att nu när vi har blivit mer aktiva så har vi fått Wine intresserad igen. Det är bra för när Smash Ultimate kom ut så körde han kampspelet någonting. Kanske för att Kenny fick sämre än Svan hoppades. Men han har ju bytt till Snake nu. Ja. Så vi får se ifall han kan anpassa sig ordentligt med honom. Tristan är inte här idag bara. Här på Mortal Kombat turist. Var är det? Jag har fan kört Mortal Kombat. Ja, jag med, men jag har inte spelat. Ja, jag har det. Min dator ska knappt ha det, men jag har det.
Jag har en PS4 ifall jag skulle vilja typ. Ingen online dock. Så. Ja. I alla fall game 2. Så. Ja. Jo, de båda håller på att känna ut varandra, ser jag. Love and Tolerance försöker hålla ut Wii Fit så mycket han kan. Som. Ja. Och Wii Fit försöker komma in. Det är, och inte spamma, eller och inte använda neutral Wii lika mycket. Åh, fick du fingrarna? Bollen ute, alltså. Det är alltid så seg när den bollen ute, man kan bara sparka ut den. Man vet inte engelsk, liksom. Ja. Det är som du säger, match knowledge är nog väldigt viktigt mot de här två. Ja, det måste vara. Det är där du har drömmat. Fiskespöet är kill med boxet. Konstigt. De vill alltså göra det till en av hennes trademark moves att använda. För att det är en av de så få sakerna som gör en annorlunda från Villager. Ja. Jo, men så som matchen blir gått mellan mig och Love and Tolerance är bara att han håller mig ute så länge han kan. Men så får han inte killen för att Isabel har så få kill moves. Helt enkelt. Och Isabel är också lätt. Hon är en liten hund, så. Ja. Ja. Jag känner det själv när jag kör den, typ det är svårt att döda. Yeah. Hennes stora grej är ju fiskespär, känns det som. Mm. Och den Lloyd Rocket. Oh. Nu är okay. Nu måste Wi-Fi där. Ja, samma, samma. Ja, okej, okay. Sound Solitation borta nu. Två stopps till ett. Jag såg han till och med, han såg han misslyckades att göra sitt briefing en gång, men han hade faktiskt sitta och göra en till. Ja. Den där grabben är ju bra nu. Ja, Ford Smash är från bakom henne också. Ja. Hon håller ut båda sina armar, to be fair. Jag tror Love and Talon försökte akta sig för Limit bara just nu. Gör inte så bra jobb. Jag fick lite solsken in där. Måste vara rätt rough för en karaktär som Isabel som bara vill hålla sig borta. För ja. Det känns inte som alls som man kan stoppa honom från att göra deep breathing. Vilket jag antar man vill undvika. Man kan ju göra det en gång liksom, så måste... Jag vet inte vad refresh rate är på den grejen. För det blir långsammare så när man gör det två gånger eller tre gånger. Mm. Nej. Man måste akta sig nu. Aj. Okej, där jag kommer Farron igen. Till skillnad från Isabel så har Wi-Fi jävligt många typ aerial som dödar liksom, så kan bara gå ut när hon vill typ. Hon märkte redan den här forward-tilten, vad hade fan lite punch bakom sig? Henne Wi-Fi. Yes, Wi-Fi Trainers. Det är inte den som sätter den i marken va? Nej, det är den när hon, du vet, sträcker ut sig och den träffar även bakom. Ja, ja just det, ja. Nej, det är hennes jäv. Så jävla konstigt typ. Visst ser det. Hennes jab gör en som Barry. Ja. Bara om hon är i rätt position tydligen. Men... Så konstigt. Smart val att köra henne. För jag tror nog att den enda jävel som han möter kommer att matcha på honom i Skåne. Så länge de inte möter honom. Hon är ju ändå en nice karaktär liksom. Okej, okay, han drar ut in sin orange. Long Tolerance kör in sin i doubles. I London i åra. Så undrar vi helt enkelt. Kör du in sin i endast doubles? Bara i doubles. Eller drar du ut dem i singles ibland? För... Kör bara djurkaraktär antar jag. Körde Duck Hunt i Smash 4. Jo, han kör Duck Hunt en massa warm weeklies också. Ja, han går över från hundar till katt nu, ser jag. Men Insinu har nog den killpower som är rätt säker att han saknar en massa med sina andra karaktärer. Ja. Det har tiltade fotbollen faktiskt. Love and Tolerance är redan bra på att sakta ner liksom. Så jag tror det kommer funka med Insinu liksom. Han är den andra jag vet som i närheten som faktiskt gillar att spela Insinu, som inte är jag. Ja. Är också det? Ja, jag körde det då bara någon gång idag dock. Kanske borde ändra upp igen. För Insignor och Sintis Advantage är så himla mycket bättre än vad Donkey Kong är. Vem åkte du ut mot? Jag åkte ut mot Rude Marker och så åkte jag ut mot... Fan... Rude Marker körde Inkling. Ja. Och så mötte jag...
Jo, jag vet inte faktiskt grabben först och förlorade 2-0. Och sen att jag Rude Marker förlorade 2-1. Lite bias då. Skaraborg. Du menar i båda därifrån? Ja, tror jag. Jaha, jag fick... Eller jag vet inte vad grabben är ifrån. Bara... Det är full möjlighet att han också är därifrån. Då. Om han inte är från Götet, menar jag. Han kommer... Han är inte i Götet. Jag tror han kommer... De sjunde killarna också. Så jag tror han är därifrån. Bra counter från Love Tolerance, men den är ju borta nu så fort han blir throwad. Är det så att han förlorar counter med sin roll? Yes, ifall man grabbar honom eller om sin roll tar 30 damage, då försvinner revenge. Okay. Men ifall du låter honom vara så har han en minut. Han tantar. Se vad han ska göra då. Ifall man är i sin roll, då måste man tanta. Men nu måste han göra någonting så det inte... Vad heter det? Ja, just det. Bustra ut. Okej. He's back here. Ja, okej. Jag kan nog se honom kunna funka med sin roar. Han har bra reaktioner, Love and Tolerance. Ja. Oj, oj. Kan, nej. Han klarar sig. Det är alltså jävla våldsamt när Wifi tar och stage. Man tar offstage igen, liksom. Åh, oh, herregud, okej. Okay. Han har faktiskt boosten nu. Ja. Åh, oh, herregud! Nej. Aj, aj, aj. Ja, han gör det, det minsta som behövs för att det är det. Jag antar att breathing även ger henne mer shieldstand och mer shield damage. Ja. Det är likadant med Sinor faktiskt, ifall han har revenge beroende på stark move han har sugit upp så blir han faktiskt lite mer shield damage och shield pressure. Shield stun. Han blir inte snabbare eller? Nej. Oh, om man hade blivit det hade varit något. Ja. Jävlar vilken kubinskull det blir så. Skulle du kunna gå edgeguarda Wifi-t egentligen typ? Det... Jo. Han, alltså det stora grejen är att han blir gimpad typ själv men något sätt. Men... Okej, jo, det är definitivt vår knowledge. Att vi inte har någon knowledge på henne. Ja. Som leder till det. Vi låter henne komma tillbaka varje gång helt enkelt. Oh! Jävlar. Ja, det var synd. Okej, så det blev 3-0 till grabben. Mm. Han hade ju ledningen sista gamet alltså. Han är Love and Tolerance. Jo, den blev inte av. Den här feta ledge jump readen fick han döda tyvärr. Ja. Jo, så nu är alla ifrån Tolatan ute. Trist. Mm. Känns det. Ja, jag menar, känns inte bra att spela på så va? Nej.